Tjena Swedak! Här heter det. Jag kommer ihåg mig, det var någonting jag skulle säga, jag vet inte. Välkommen till Bird Story! Jag har inte spelat där innan, så jag tänkte väl köra det på antingen ett eller två avsnitt. Vi får väl se. Jag har inte spelat det alls, för att jag kommer ihåg att jag skulle testa det. Jag skulle göra det en gång, men då fick jag inte in någon bild som ni ser här. Bilden är väldigt utdragen också, ser ni. Den ser inte riktigt ut så på min skärm. Jag vet inte hur de har programmerat. I alla fall, escape. Okej, nej, inte pilarna. Inte pilarna. Mellanslag. Är det eller den? Jag vet inte. Eller är det och den? Men. Jag kan inte få använda datormusen. Jag tycker om att använda den när jag spelar. Men jag vet inte. Jag har ingen aning vad det handlar om så. Men det ska vara ett ganska fint spel. Har folk sagt. Du ska inte kissa. Är du galen? Och du sätter högt upp du är och du klättrar upp på en buske. Så gör man inte. Okej, klättra ner igen. Vi är tur för dig. Där sitter jag och tittar på honom, ser jag på min preview. Jag vet inte hur det ser ut när jag tittar här nere. Om man ser någonting vad jag tittar på. Åh, vet du flygplan? Vad roligt. Oh, Jesus. Du är lite bättre på det än vad jag är faktiskt. Aningen ganska så mycket bättre än vad jag är. Egentligen skulle jag haft min monitor där uppe. På något konstigt vänster. För då hade det varit och sitter jag rätt med huvudet så här. Men jäklar vad jag hade fått ont i nacken. För ni anar inte hur högt det är. Strunt i det. Vi spelar spelet. Så får det se ut hur den. Vad ska jag hända när det kvittade för att det var några andra. Jag behöver inte spela. Vi sitter och tittar på en unge som kastar pappersflygplan och lyssnar på lite trevlig musik och natt i natt. Sov gott. Var klockan 10:10 eller var den 10:05 i 2:03 någonting? Jag vet inte. Fåglar. Ja. Träd. En måne. Är det allt vi ska göra här? Jag är lite rastlös idag. Jag har inte hunnit spela in så mycket som jag ville. Jag har inte orkat. vänta, låg den där på golvet innan också? Massa skräppapper där. Oh! Tick, tock, goes the clock. Oj. Nu. Varför? varför går vi bakåt och varför slocknar lamporna kring oss? Undrar jag. Och nu kommer alla papper och bildar ett pappersflygplan! Det borde jag ju förstått. Och så hoppar vi på det och åker baklänges med skuggan av en liten kakadua på vårt huvud. Och hamnar i, jag tror musiken är baklänges också. Kan vi gå upp? Allting slocknar när jag går här. Här är en massa skuggor som går här. Jag går bara rakt förbi och ser ingenting jag kan göra. Vänta. Där var en jag till. Gör jag någonting nu? Nej. Oh, titta! Det är klocktornet från Tillbaka till framtiden. Det har hamnat här i spelet. Nu är han gråhår igen. Gamle gubben. Oh, nej, nu är han inte gammal. Nu är han i skolan. Ska det bli svarthår igen? Men vänta. Nej, det är en dröm fortfarande. Det är ingen som har något huvud. Vad håller min kamera på med? Nu missar jag spelet när min kamera håller på så. För jag måste bevaka som min dator. Är det någon som är rik så hjälp mig skaffa en dator så. Köp en själv. Nej. Det enda jag köper det är bara mat till mina barn. Jag har inte pengar till mycket mer. det går bra. Åh, vi sitter och drömmer om ekorrar som springer i ekskogen.
Och nu slutade vi drömma om det. Ja, här sitter vi. Va? Hej! Det där är mitt pappas flygplan. Mitt i rumpan på fröken som har räknat ut att roten av 1764 är en katt. Men vänta. Nu ändrades. Alltså det ser ut som det hoppar nästan mellan... Ska jag göra någonting nu? Nej, du. Men vi var skönt. Vi slapp sitta där för att det var inget... Ja, fröken. Okej, jag får inte gå min väg därifrån. Hur ska vi då göra? Nej, så hade det varit något intressant ämne hade det varit en sak, men det där var ju liksom roten av 1764 blev en katt. Det bryr inte jag mig om. De andra barnen får gå ut och leka, fröken. Varför får inte jag det? Nu får vi. Jag är kvar, fröken. Jag är kvar, fröken. Inte en chans. Jag ska gå och leka med de andra barnen. Titta, här har vi träd. Inne i... Så vad är det här? Nej, det är ju Sveriges största kolhuvud. Vi har inte ens ytterdörrar. Ah, där sitter jag. Så då vet jag att jag ska dit eftersom jag redan sitter där. Ja, ska jag göra någonting eller ska vi titta lite igen? Ja, vi har lekt färdigt där. Vad ska jag göra nu? Jag ser inte mig. Där är jag. Då vill jag gå dit. För att här är jag. Och nu gissar jag att skolan är slut. Så att vi ska gå hem. Barnen går väldigt zigzagigt. Är det inte mycket lättare att bara gå rakt fram? Kolla. Jag vinner. Jag vinner. För att jag går inte runt om som ni. Vänta. Varför försvann de? Varför försvann de andra barnen för? Men här är jag. 152. Vänta, måste kolla här. Har vi någon post? Nej förresten, det är nog där vi postar. Det ser ut som att vi bor på ett hotell. Nu är vi hemma. Sätter oss och gör läxorna direkt vi kommer hem. Nej, vi är ju i foajén. Här tar vi posten. Nej, vi tar inte posten. Hej, skuggan av dig. Vi ska trycka på knappen, säger den. Är det nu jag ska göra någonting här? Ah, mellanslag! Okej. Okay. Undrar om det fanns stöd för handkontroll. Det tror jag inte. För den är inkopplad och då borde han ju pekat på de knapparna istället, brukar han göra. Hej då! Jättetrevligt att vara här, min vän. Åka hiss med dig, men... tyvärr har jag glömt bort var jag bor. Och jag måste nu hitta det innan strömmen... Oh, vad är det på golvet där? Råttor givetvis. Men jag ser var jag bor nu för att där är ju... vi kan inte se in. Vi kan se rakt igenom väggarna där vi bor. Det kan vi inte i de andra lägenheterna. Vad är det nere till höger? Det ser ut som en... jag har ingen aning. Ah, det är nog en radio. Så, ska du hänga av dig i väskan? Nej? Nej? Inte hänga av där väskan. Tända ljuset. Ja. Pappa! Pappa, jag är hemma, pappa. Pappa? Fick vi inte läsa? Jag vill ju läsa vad det stod. Varför fick inte jag läsa vad det stod? Jag har ingen aning. Starta tvn, det är väl det alla barn gör när de kommer hem. Eller datorn. Det är någonting som rör sig här, vad är det? Och det är någonting som blinkar där också. Här, där var en pil neråt, men här är ju lite... Ja, vi kunde tända här. Ja, vi... Självklart. Ja, vi kunde göra det där också. Självklart, det är ju ett bar... Ja,
lille gubben. Ingen ser. Passar vi på att hoppa i sängen. Det var roligt. Fick jag något extra poäng för det? Kan vi ta någon mat här? Nej. Kör någon mat i blendern. Vi kunde inte starta tvn. Nej. Ja, ja, vi får väl göra så att vi går in på. Jag gissar att det är vårt rum som är här nere. Oh! Var det jag tryckte mot bordet. Var det jag eller han som spelade? Jag vet inte. Det här spelet är väl ganska självgående på många sätt och vis. Ja, vad mysigt det ser ut. Jag sitter och tittar på min preview av spelet där uppe. Jag hade ju nästan kunnat sitta och spela. Hade jag förstorat det hade jag kunnat spela där uppe. Så ser jag det. Sitter och tittar åt rätt håll. Ja, lite osäker vi ska göra. Ska vi ställa klockan där? Nej. Läxan, kan du göra läxan nu? Nej, vad är det vi la där på golvet? Jag vet inte. Kan vi läsa lappen? Nej. Ingen aning om vad vi gjorde där inne. Åh, nu ska vi ta någonting att äta. Ja, Billys panpizza eller? Nej, Gorbys pirog. Åh, det hade varit gott nu. Jag är så sugen på en Gorbys pirog. Titta på tecknet. Han sitter och skrattar, lilla gulpojken. Ja, jag vill inte ge honom ett namn, för att då brukar det vara att jag ger honom något. Ja, han vill läsa läxan nu. Något namn efter bekant. Efter någon bekant brukar man döpa dem. Men jag vet inte vad som kommer att hända med den här grabben i historien. Så att jag kan inte göra det. För då vet jag inte. Tänk om det händer något jättesåligt med honom. Det gjorde jag när jag spelade Final Fantasy 7 första gången. Så döpte jag en av tjejerna till en tjej som jag var lite småkär i. Sådär. Sen går hon och dör. Jag blir ju helt förstörd. Åh, herre Jesus. Ja, lycka med flygplan! Åh, jäklar vad det är fart på honom. Öppen planlösning, det gillar jag. Ramlade han? Man ser ju inte. Åh, akta näsan. Akta näsan. Man ser ju inte när han ramlar om man ramlar åt samma håll som liksom... oj, vad gjorde jag? Jag vet inte. Som det här var vinklad åt. Varför ser ni inte nu? Varför ser inte ni nu? Blir ett litet avbrott där. Jag vet inte varför. Han bara bytte bild på fönstret precis hur han ville. Mitt lilla konstiga program. Men så hoppar min kamera snälla. Varför har jag inte råd med riktig utrustning? Åh! Oh Jesus, har vi sovit där? Snyggt! Det där gillar vi. Det där gillar vi. Oj. Ja, borde ha ganska... Oh. Vad är det vi har på ryggen? Jag har ingen aning. Vad är det där? En cape eller någonting? Huh. Nu är den här lite vägen. Alltså så fort jag... Så fort jag tittar bort så hoppar min webcam till. Ja, kan jag göra någonting? Men alltså kan jag liksom... Jag kan peka vart han ska gå. Då råkar jag inte klicka på någonting. Han vill gå till skolan. Jag vill gärna se vad det där är. Varför det ser ut som att det gör. Det kan vi inte göra. Ja, ja. Inget annat. Oh, vad han ser trött. Nej, den lapp på dörren igen. Oj, ryggsäcken. Sorry. Vad har du lagt din ryggsäck? Jag kan inte gå. Där klickar jag. Vad har vi lagt? Där ligger... Vänta, vänta. Varför kan vi göra så? Ah! Vi har ritat våra drömmar. Vad mysigt. Tog vi med den? Det gjorde vi. Det är faktiskt bättre att köra med den här för att då kan jag ju se... allting jag kan röra. Nu såg jag nog igen. Kameran. Du din. Ska vi... Åh, vänta nu. I många... min näsa. I många såna här... Muffins! I många såna här skolor så måste man ha...
med sig mat. Tycker jag är rätt dåligt. Vad står det på denna lappen? Det står att det regnar så att vi ska ta paraplyet. Gissar jag. Va? Vänta, du. Vänta, varför är där en sån här? Ibland och ibland inte. Skit, och han... Vänta nu. Så här såg det inte ut innan. Åh! Oh! Jag tyckte väl att det såg rött ut. Får inte skrämma så. Vad det här var det smalaste spelet jag sett i hela mitt liv. Ja, jag vet att det här är vår plats så att... Hej fröken! Nu är jag här. Ser att du dricker kaffe i klassrummet. Får man inte göra. Koffein är en drog. Så vi går och lägger oss. Nu såg jag kameran här. Jag vet inte varför han gör så. Webcam har ju ett år på, par år på nacken den också. Så. Ups. Bastard. Wow. Slängde hon mig över väggen. Det var det jäkligaste. Ja, jag vet att vi kan gå hem, men jag vill faktiskt gå och titta vad där finns. Men där fanns ingenting, så att vi skiter i att gå och titta vad där är. Det här spelet var jättemysigt. Jättemysigt. Alla kompisarna, är de kompisar eller inte? Jag vet inte. Nackdelen med att gå med... Ja, oh, visst ja, det regnade, därför ingen är ute. Ja, oh, varför tog du inte med paraplyet? Pekar han. Åh! Oh. Oh, vad roligt vi kan ha det. Så att jag bara typ... Hoppa i vattenpölarna hur jag vill. Dit! Ja, bara gå nu. Gå hem med dig, gå hem med dig. Gå! Du vet väl vart du bor, lilla vännen? Va? Här är en vattenpöl här. Hoppa i den om du känner för det. Jag gillar ljudet. Man ska inte vara rädd för lite vatten och smuts, men... Ooh! Titta, magiska träd. Jo, jag tackar, ja. Ja, faktiskt. Jag känner för ett äventyr. Jag har en badger. Nej, du! Du rör inte duckvännerna. På han! Står han på ett ben, nu gjorde han. Bort med det. Så rör du inte duckis kvintessfågel eller kvack kvack. Vad vill du, lilla fågeln? Ja, visst är väl fåglar väldigt vackra? Tänkte lite för mig själv, va? Ja, hej hej på dig med. Har du skadat vingen? Eller vill du att jag ska följa med? Nej, okej då. Jag ska bli här, eller? Hörde du? Har en skoluniform på sig? Det ser ut som han har en skoluniform på sig. Där vill han inte gå. Ja, men jag vill ju gå till fågelen. Jag har ingen aning. Jag använder de här istället. Det går snabbare. Ska vi smyga på honom här bakom trädet då? Försiktigt. Nej, jag såg han oss. Måste jag vara ännu försiktigare? Nu ska vi se. Är det någonting jag ska... Nu ser han inte oss. Nu... Vi kan inte gå dit. Kan vi gå... Dit kommer vi inte längre. Och där vill han inte... Men vad ska jag göra då? Vad ska jag... Jesus, vad han gick långt tillbaka. Vart ska vi gå då? Du, jag tar fram grävlingen igen.
Jag lovar. Jag tar fram grävlingen igen. Nej, inte nu. Ja. Jag har ingen aning vad jag ska göra nu. Nej, det kvittar ju om man vänder ryggen till. Den här jäkla fågeln har ju ögon i arslet. Skjut fågeln. Det är ingen riktig fågel. Det är en kakadua. De falskaste. Skit i honom. Vi sticker. Så. Oh? Nej, men nu är han där igen! Så. Titta nu vad jag jagar bort den där förbannade badger. Hur är det nu då? Vart tar han vägen? Jag tittade bort i 2 sekunder för att kolla på skärmen där uppe. Ja, en liten stein. Ska vi kasta stein på honom? Hallå? Fågeln. Var är du, lilla fågel? Vad var det? Nej, det var som tusan! Det var ryggsäcken. Hej, vill du vara min vän nu kanske? Är det så att du vill vara min vän? Åh, träden gömde... ja, vi får inte lov att gå in där igen. Jag har förstått det. Nähä? Vill ni att jag ska gå... Vart leder ni mig under bara magiska skog? Jag saknar att vara ett barn och springa runt i skogen med alla dess härliga fantasier. Djursjukhus givetvis. Pling! Jag drömde mig bort i stora... kungadöme, sagokungadömen gjorde jag. Men hallå, kan ni öppna? Vad ska vi då göra? Är det ingen hemma? Men jag måste ju ta hand om den här lilla ankelank-saken. Ett blå flugsvamp kan du göra så kanske du blir frisk. Finns det något annat ställe vi kan ta honom då? Jag vet, vi lägger honom här på offerstenen. Lägg honom där. Lägg inte honom där då. Men var ska vi då gå? Finns det någon annan som kan hjälpa oss ta hand om den? Vi går hem. Jag får ta hand om den själv, menar du? Ja. Då får vi göra det. Jag drömde mig bort i stora, härliga sagokungadömen när jag var ute i skogen. Det var helt underbart. Där är en som också... Oh. Var den så nyss, eller ändrades den nu? Tyst nu, lilla fågel. Tyst nu. Tyst nu, lilla fågel. Nu tittar han. Och... Nej, snabbt. Ja. Dörrvakter. Men vad är det med kameran? Det är riktigt jäkla irriterande. Det är min dator. Nej, du hörde ingenting. Du hörde absolut ingenting. Huh? Varför gör de så? Jag hade behövt vinna på lotto så att jag kan fortsätta med YouTube för att det är så mycket som krånglar nu. Jag tror att det är datorn i grund och botten för att det var något budgetköp. Oh! Jag vet inte. Ja, min dator, det är något budgetköp jag har gjort så att det är inget... Inget jag kan... Alltså den är på väg att ge med sig hela tiden. Ni vet alla problem jag har haft med... jag gillar när jag gör så. Alla problem jag har haft med att ljudet hoppar och... eller datorn kraschar. Vänta, vad är det där? Vad är det? Vad är det på väggen? Jaha, okej, vi skulle tända. Nu har en lapp på... Vad gjorde vi? Jag missade. Nu har en lapp på kylskåpet igen. Vad står det denna gången? Får vi läsa denna gången?
Nej. Jaha, lilla fågeln, vad vill du göra? Ska du följa med när vi hoppar i mammas säng? För det är roligt. Börjar vi med att tända. Alltså, bestäm dig. Vilka kontroller vill du göra, Svedak? Mm. Kan vi hoppa sängen igen? Nej, det är ingenting som fåglar vill vara med om. Förutom ankor. jag tror... Jesus, vad många lappar. Vad är det här? Har vi en egen toalett? Eller är det ballongen? Är det balkongen kanske? Jo, min dator, det är ett budgetköp. Grund och botten, och det märks att det är mycket budget delar på den. För att... som ni ser. Men jag kör så länge den inte kraschar. Sen när den kraschar så har jag ingen dator alls och inte råd att köpa någon ny. Nu ska vi ha vatten till fågeln. Så att då kommer jag att inleda en karriär som en poet istället. En sketpoet. Och jag ska bara rimma på ordet bajs. Ska vi göra. Kan vi ta? Va? Jaha! Vad var det? En skål. Det var nog en liten skål. Ja, jag vet att vi ska till kakaduan. Nej, det var ingen kakadua, det var en fågel var det. Men kakaduor är fåglar. Nej, de är en skam för fågelsamhället. Jag vill titta på utsikten här. Vad är detta när det blir sån där? Jag hinner aldrig klicka eller något sådant när den kommer upp. Nu kan vi göra någonting. Okej, men vill du ha lite vatten nu? Här, där är vatten. Vill du ha den? Jag kan gå in. Så. Nu har jag gått in. Vill du ha vatten nu? Ja, lilla kackad... Fågeln. Det finns så många dialektsaker och olika sätt att säga fågeln och fågelen och så vidare. Aha, nu är han hungrig. Där är några som har varit på mig ibland. Typ valpskott. För att jag, han tycker att jag uttalar vissa ord lite lustigt. Ja, bröd! Men nej, det är dialektalt. Det är så vi säger i den här lilla orten. Jag har ändå pratar jag väldigt mycket bättre svenska, höll jag på att säga, än vad många andra på orten gör här. För att det är väl... Kvack, kvack. Han lekte kurra gömme. Precis, det var trädet som jag lekte i. Åh, vad gullig han är. Is it nice? Ska vi inte avslöja honom? Så dig! ska det där vara typ vår enda vän? Du är min enda vän. Och jag leker med dig varje dag. Så. Gjorde lite mindre bitar till det egentligen. Skulle ju lagt det bredvid vattnet så att han kunde mjuka upp dem egentligen. Skulle man lagt det i vattnet eller typ så att de blir väldigt mjuka när han äter dem. Annars vill han nog inte ha dem, skulle inte jag tro faktiskt inte att han vill alls. Tror inte jag. Tralala. Men var ska vi nu då, lilla vännen? Är du vaken mitt i natten? Varför är du det? Varför är du vaken för nu för? Varför är du för vaken för nu för? Så kan man inte säga av dessa kläder. Så kan man väl inte säga. Där är han. Mhm. Vad är det du ser som du tycker att... Jaha, fågelvänner, men de är skuggfigurer.
för dig, precis som de andra barnen var skuggfigurer för mig, eller den här lilla pojken. Nu identifierar jag mig med honom av någon lustig anledning som egentligen kanske inte behöver göra. Sitter jag för långt ut i bilden här? Inte nu längre. Jag hör, är det med din vinge? Mår du bra egentligen? Känns det okej? Kan du flyga och leka lite eller... Nej. Vi får ta hand om honom helt enkelt. Ska vi börja med att gå ut och se vad han har det? Du har inget sidofönster alls du kan titta ut genom. Utan vi får gå ut och titta. Lilla quack quack. Jag slipper göra något. Okej. Blev du nyfiken när min väckarklocka ringde? Jaha, han undrar var vi är. Kunde han öppna dörren och gå in? Kunde fågeln dra ner gylfen? Okej. Kan vi inte landa på någon annan balkong? Nej, vi hann inte. Kunde vi lika gärna försöka komma så långt som möjligt. Hur gjorde du det där? Undrar jag. Jag är väldigt imponerad över den här pojkens färdigheter. Har ni märkt en sak? Nu går vi åt ett annat håll. Åt det här hållet har vi väl ingen skola eller... Nej, den låg till vänster. Alltså du har lite svårt att ta dem. Oh, titta, en pansarvagn höll upp på sig. Det var det inte, det var en bil. Jaha, nu hamnar vi här igen, men... Men den låg ju... Hej, mikrofonen. Den låg ju till vänster om oss. För att vi gick ju så innan och då kom vi till vårt hus. Ja. Hej, doktorn. Jag har en liten fågel här som har skadat sin vinge. Skulle du kunna ta hand om den? Du är en underbar doktor. Du är en underbar doktor. Vad glad jag blir. Du är så varm om hjärtat. Och skärtat. Vad är det som ligger där? Jag la han sin väska där. Åh, du vill jag ska hjälpa till. Okej, så. Jag tycker inte om att spela med höger hand. För att jag kan inte... Var har du vattenskålen? Där nere. Som ni som har följt mig ett tag, ni vet säkert att jag kan inte använda min högerhand. Den är... Den fungerar inte. Så, varsågod. Förutom, alltså jag kan röra fingrarna så här, men jag kan inte böja på dem. Särskilt. Nej, jag kan inte böja på dem alls. Toalettpapper! Du, ska du gå och skita så får du för tusan gå in på toaletten. Jag ser inget toalettpapper. Finns det här inne? Åh, här har du toalettpapper, ja. Jag tror det var... Men, alltså, kära doktorn. Du behöver inte bajsa i fågelmaten. Alltså, vi slapp se det i alla fall. Jo, nej, så att det är därför jag... alltså, jag fixar ju... Även om reflexerna att det är de bästa. Därav att jag inte spelar så mycket FPS som jag har gjort många gånger innan. Men det är därför jag... jag har inga jätte problem med... Kör med datormus. För då är det ju bara wiggle, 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 wiggle man gör ändå. Vänta, varför gör du, vad gör du nu? Låste du dörren? Och så står du och dansar. Sa du åt mig att gå? Rock? Är det, vill du ha din rock? Är det det du håller på med? Tror du att jag vill lämna fågeln här? Det är inte en chans i världen jag kommer att göra det för att den där fågeln... Va? Nej, det var en fågelbur! Men den där fågeln, det är min vän. Det slog lock för örat när jag gjorde så. Nu vet ni det. Åh, nej, men han är min vän. Du... är min enda vän. Den fågeln jag har, den har jag.
till lunch. Vad gullig saga, jag tycker om den här. Nu har jag fjantat mig lite och sådant, men kan inte låta bli. Ja, titta, där har fågelkompisar igen. Vill du leka med fågelkompisarna? Du får vänta till din lilla fågelvinge har frisknat till. Här sitter jag. Ja. Fortsättning. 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 Följ jag.